365. Varför är det så viktigt att hårddiskens yta har ett lager med starka permanentmagneter? Ja, det beror på att vi vill ju att informationen ska ligga kvar på ett säkert sätt. Och det handlar ju om att magnetiseringsriktningen ska bibehållas på det sätt som den har fått när informationen har kodats i hårddiskens yta. Och en stark permanentmagnet säkerställer denna egenskapen. Så är det kort och gott.